Ja, 2025-podden går vidare och idag har vi förmånen att hälsa Cineva Ribeiro från Göteborg välkommen hit till vår studio. Tack. Du är ju förbundsordförande för Vårdförbundet, ett förbund som ofta syns och hörs i debatten. Och det kanske blir ännu mer nu när det blir valår, även om ni är politiskt obundna så har ni ofta med i den typen av debatter. Mm. Och hälso- och sjukvårdsfrågor brukar ju vara viktiga valfrågor för många människor. Vad tror du kommer dominera årets sjukvårdsdebatt? Alltså jag tror att det är många frågor som kommer att dominera vårddebatten i valåret. Det jag är lite orolig för är att det blir lite kortsiktiga lösningar, vilket oftast blir ett valår när man liksom föreslår en massa lösningar. Vi vill ju gärna se långsiktiga lösningar, men jag tror både kompetensbristen bland våra framförallt specialistutbildade skulle jag säga, sjuksköterskor, men också vårdplatsbrist som egentligen inte är en vårdplatsbrist. Vi har ju sängar och vi har ju plats, men vi har ju inte personal för att vårda. Så att köerna, IT-lösningar, vinster i välfärden kanske dyker upp igen. Ja, men det finns ju en hel del frågor som berör befolkningen tror jag. Mm. Och som det finns ett engagemang i. Och vården ligger högst just nu på agendan och vi får väl se. Jag hoppas bara att det blir långsiktiga lösningar. Det är min förhoppning. Mm. Ja, det är ett spännande år kommer det bli här i debatten i alla fall. Mm. Du företräder ju ett stort förbund och ni har ju 114 000 medlemmar. Och det är ju alla möjliga olika. Det är ju både sjuksköterskor och barnmorskor och röntgensjuksköterskor. Men även biomedicinska analytiker och studenter. Och själv är du sjuksköterska i botten med en specialistutbildning inom kirurgisk omvårdnad. Men vad var det som fick dig in på den fackliga banan? Mm, jag brukar säga att jag är sjuksköterska i toppen. Det är lite spännande på hur man säger det. Nej, men alltså, det var väl det här att kunna påverka för att få en förändring. Mm. Alltså jag gjorde ju en förändring på kirurgkliniken på Sahlgrenska där jag var vanlig medlem på en kirurgavdelning. Och då ringde facket och tyckte jag skulle ställa upp som förtroendevald. Och i början sa jag faktiskt nej. Jag sa nej. Jag kände nej, men vi kan påverka ändå på vår arbetsplats som vi samlas. Men sen så, den låste ju upp dörren till vissa rum där beslut faktiskt fattas. Och då kände jag, kan ju pröva ett år. Och här är jag nu som förbundsordförande efter 10 år faktiskt. Så att någonstans är det ju det här att kunna påverka och förbättra utvecklingen i vården i stort, men också för våra 4 yrken. Mm. Spännande, vilken start verkligen. Mm. Ja, jag skulle vilja börja vårt samtal om just e-hälsa ändå med en fråga om dina medlemmars vardag. Vårdförbundet har i olika sammanhang klagat på att dagens IT-system i hälso- och sjukvården kanske inte håller måtten och att de här bristerna oftast drabbar patienter och vårdpersonal. Kan du förklara var de största problemen finns? Alltså, de största problemen finns i att inte kunna läsa journaler emellan vårdgivare, tror jag. Mm. Alltså, jag sa det när jag satt i Göteborg på den tiden, så öppnade det ju 65 nya vårdcentraler med gångavstånd från centralstationen. Men vi kunde läsa varandras journaler. Mm. Och patienterna sökte ju runt. Men e-legitimation kunde ju byta vårdcentral varje dag. Mm. Det var tur vi hade apoteket i Nordstan som är vårt stora apotek som larmade ibland när de fick dubbla recept och så. Alltså någonstans är det ett stort problem. Att du kan inte ge vårdgivaren den vård du faktiskt, eller den har behov av, utifrån att du inte kan läsa vad den tidigare vårdgivaren har gjort. Och vi vet också att det är i mellanrummen det händer saker. Alltså det är oftast där man hamnar i kläm som patient mellan sjukhus och hemsjukvård eller mellan sjukhus och primärvården. Och sen så är det väl alla dessa inloggningar. Alltså, min chef brukar höra av sig ibland och säga, vill du inte komma in och ta några nätter? Jag har ändå varit i kliniken så många år. Ja, och så jag kan säkert ta patienten om du gör med papper och penna. Mm. Men alla system jag behöver lära mig kommer att ta mer än en vecka innan jag kan dem. Så att vi har system som gör att det försvårar arbetet för dem vi finns till för. Och det är väl oftast det som våra medlemmar oftast lyfter fram. Mm. Mm. Ja. Och Vårdförbundet brukar ju framhålla också det här att kunskap om e-hälsa måste öka bland vårdens professioner. Och hur ser situationen ut idag? Tas e-hälsa upp som ett ämne på olika vårdutbildningar? Och satsar arbetsgivaren på att höja kompetensen om just e-hälsa hos sina? Jag skulle säga så här, det ser lite olika ut på utbildningarna. Vi har ju några utbildningar som är väldigt IT-baserade, röntgen, biomedicinska analytiker. Om du tar intensivvård, narkos, så är det ju väldigt mycket alltså IT-hjälpmedel som man behöver i sin profession. Och då lär du dig det.
Men om arbetsgivaren gör det, nej skulle jag säga. Utan man förväntar sig inte ens utbildningen har tillräckligt. Utan på utbildningen till våra grundutbildningar så ser man nog att den verksamhetsförlagda utbildningen är det som ska lära dig. Och då får du väl hoppas på att du får en handledare som är duktig eller som tycker att det här är roligt. Eller som kanske har en informatikkunskap i grunden. Där tror jag finns mycket att göra. Och jag tror att det beror väldigt mycket på att man idag ser IT som en IT-lösningar som en egen litet spår vid sidan om. Mm. Där IT-avdelningen är de som sköter det istället för att se att det ska vara i verksamheten. Det ska vara i vardagen. Vi möts av det här varje dag. Vi möter patienter och personer som kommer till oss som kan det här mer än vad vi kan. Så att någonstans där tror jag att man har gjort en miss genom att sätta det vid sidan om. Det måste vara en del av utvecklingen av enheten varje dag. Mm. Ja, det är många här i 2025-podden som pratar om just om digitalisering i form av verksamhetsutveckling. Så det är absolut det vi pratar om. Mm. Ja, den pågående digitaliseringen inom vård och omsorg påverkar ju både medarbetare och patienter. Mm. Och ni har gjort några enkäter, eller har ni gjort några enkäter kanske, bland era medlemmar för att kartlägga just inställningen till e-hälsoutvecklingen. Är det möjlighet eller hot? Vad tror du? Alltså jag tror att våra medlemmar ser både och. Man är lite skeptisk i början tror jag. Mm. Precis som alla andra som inte har jobbat med de här lösningarna. Vi är vana att jobba med människan. Mm. Det är ju det vi finns till för. Vårda, inte skada. Det är ju det som är vårt uppdrag. Men jag tror att när vi väl, det vi får är, man är lite orolig i början, när det väl är inne så är det väldigt bra när det fungerar. Så att egentligen tror jag att man är ganska positiv. Man saknar utbildning, det lyfter man ofta fram när vi också frågar. Så att det finns både hot och möjligheter skulle jag vilja säga. Och jag tror ju att vi måste. Jag tror vi måste. Mm. Och jag tror att arbetsgivaren behöver göra de här förändringarna till att se till att det inte blir ett eget litet spår utan att det finns i verksamheten. Mm. Mm. Ja, du har ju verkat tycka det här att utvecklingen i e-hälsa går lite för långsamt ibland. Mm. Du har i en tidigare krönika med rubriken Dags att sluta prata i e-hälsa skrivit borde det inte vara en självklarhet? Just det här att systemen som på ett smart och säkert sätt hanterar vår digitala information också är en integrerad del av vården. Varför skrev du den här krönikan? Nej, men jag tror ju att i vilken annan verksamhet som helst, allt från verkstadsklubben på Volvo där min man finns till vanliga IT-affären eller den vanliga affären ICA så är jag kunden och jag kan ganska mycket IT och använder mycket av det digitala för att göra det. Medan vi i vården har gjort det som ett sidospår och jag tror att där tror jag att vi måste, den synen måste vi förändra för att jag tror att framtidens befolkning som kommer att behöva vår hjälp eller vårt stöd, vår kunskap kommer att sätta krav på oss till att vi också kan möta på det sättet. Jag brukar säga det att det är mycket lättare att få min bilmekaniker på verkstaden när jag är inne eller bilen får en egen mekaniker vilket till och med är ännu konstigt än att jag faktiskt får rätt vård och möter rätt person. Där tror jag att vi måste sätta igång och se till att det blir en del av verksamheten. Vi måste utbilda under tid. Alltså den utbildningen man får idag, när jag har funnits som sjuksköterska eller jag har funnits i vården i över 30 år, det är när det kommer in något nytt system. Ja, men då ska alla lära sig och så gör vi en utbildningsinsats och så kan alla det. Sen hur de integrerar med varandra, det har vi inte riktigt koll på utan det prövar vi oss lite fram. Och jag tror att nu är det väl dags att verkligen se till att det blir något av det här. Vi har pratat om det ganska länge. Vi har skrivit en hel del gemensamma skrifter, både arbetsgivare och vi, men också regeringen och vi, om vad vi vill. Och jag tror att det är väl dags nu. Mm. Nu är vi väl där. Ja, 10-20% av befolkningen nås inte av det här än idag. De har inte något internet. Och de får vi ha någon speciallinje för. Idag är det tvärtom. Vi har en speciallinje för dem som kan det här och som skulle vilja göra mycket själva. Så att, det är en liten frustration över att jag ska jag gå och jobba så behöver jag logga in 6 gånger för att komma åt rätt papper i datorn eller rätt journal i datorn. Jag behöver en utbildning på en hel vecka för att kunna jobba natt. Alltså sådana här saker som faktiskt stör i verksamheten och som är en del resurslöseri, så som jag ser det. Mm. Du var lite inne på det, men när du skrev den här krönikan, då var ju just det här 3R-samarbetet väldigt aktuellt. Och det var ju de 3 stora regionerna, Skåne, Västra Götaland och Stockholm, som gjorde sina uppdelningar. Nu har de bestämt sig för att göra de här separata.
Hur ser du på utvecklingen, liksom, just det här att är dagens 21 sjukvårdshuvudmän en hinder för att göra en bra utveckling inom digitaliseringen? Ja, jag tror faktiskt det är ett hinder. Och jag tror det är ett hinder, men nu har vi det. Nu ser det ju ut så i Sverige, men jag tror det är ett hinder. Jag har levt i en värld i vården där det är oftast, ja men det funkar i Malmö, men det funkar inte i Göteborg, Sineva. Det borde du veta, vi måste testa själva. Och vi måste testa allting själva. Det funkar i Stockholm, men inte hos oss. Det kan till och med funka i Skaraborg, men inte i Göteborg, som ligger liksom nästgårds. Och jag tror att det i sig försvårar hela implementeringen. Det är klart att det satsas 3% av budgeten totalt i landet för IT-lösningar i vården. Och det är ju alldeles för lite egentligen. Så att någonstans, det är klart att hade vi haft ett regelverk, en implementering, ett system, termer som vi använder i hela landet, begrepp. Samma journalsystem, så hade ju det här underlättats. Så att det hade ju jag gärna velat se. Jag tror att vi är en bit på väg och folk börjar inse att vi kan inte hålla på så här och göra så mycket olika. Det är också så att kompetensen eller de kunskaperna, alltså våra medlemmar, flyttar runt idag mycket, mycket mer. Och så ska då lära nytt igen. Nästa sjukhus lär man nytt igen. Nästa kommun lär man nytt igen. Så att någonstans tror jag att det finns en vinst i att faktiskt bestämma sig för att nu gör vi det här tillsammans. Ibland brukar jag säga att man skulle ha gjort som påven i Rom. Låst in dem i ett rum och vi trök, då får ni komma ut. Och så är ni överens om vad gör vi nu, vad blir nästa steg. Och där tror jag det, just det här med e-hälsa och det arbetet vi gör här tillsammans kan vara en del av det. Att vi faktiskt blir överens om vad vi ska göra. Ja. Spännande framtid, verkligen. Men, och tidigare har ju vårdförbundet argumenterat för att just ökad nationell satsning på e-hälsoarbetet och att mer resurser behövs för att effektivisera användandet av den här moderna informationstekniken i vården. Du pratade lite om det, men vad tycker du om den här organisationen som Vision e-hälsa ändå är uppsatt i? Är den tillräcklig? Eller ser du att det är andra åtgärder också behöver komma till för att visionen ska kunna förverkligas? Alltså jag tror att den är en start som är ett behov som många uttrycker. Jag tror att om vi tillsammans kan enas om vissa saker så kommer det ändå behövas till mer. Budget är en sån sak. Vi behöver terminologi gemensamt så att vi faktiskt, även om vi har olika system, kan prata samma språk. Jag tror att det behövs en hel del vårdinformatoriker där ute, alltså som kan både vård och IT, som kan se i vardagen om vad som kommer att behöva utvecklas. Jag brukar säga det när man pratar om våra utbildningar som ändå är 4 högskoleutbildningar, att jag vet inte om de kommer att se ut så här i framtiden, för att det just händer så mycket inom artificiell intelligens och att det pågår en massa system och massa app, allt möjligt som har med det här att göra. Allt från datorer i social omsorg till datorer i operationssalen. Och då tror jag också att det kommer att krävas annat av oss. Saker vi ser redan idag, men också saker som vi inte riktigt kan förutsäga, utan som kommer att utvecklas under tid som det här pågår. Vilket jag tror är bra. Ibland tror jag vi väntar alldeles för länge. Alla måste vara med. Det är så lite som vi jobbar. Låt några gå före och sen får vi väl implementera i stort. När några går före, när du har en ledare som faktiskt vågar implementera något nytt och de andra ser att det där blir ju riktigt bra, så vill man ju inte ligga efter. Utan det finns någon vinst i att låta några gå före och faktiskt implementera. Och så får vi väl laga efter läge som det blir, tror jag. Vi är lite rädda för det i vården. Vi vill att det ska fixas färdigt innan det kommer in. Och jag tror inte riktigt det kommer att fungera så i framtiden. Och vårdförbundet anser ju att vården i Sverige måste ju ställas om. Och ni ser att en personcentrerad vård med jämlik hälsa som det övergripande målet. Och på vilket sätt kan en utvecklad e-hälsa bidra till att göra vården mer personcentrerad och jämlik, tänker du? Jag tänker att det finns redan en hel del patientgrupper som redan har utvecklat en del utav egna tjänster. Jag har ju en sån dotter hemma själv som är född med ett halvt hjärta och som, så fort det är något problem, så säger hon, vården fungerar inte mamma. De vill att jag ska komma till mottagningen mellan 8
8 och 3. Alltså när jag har som mest att göra, när jag går min utbildning eller när jag har som mest att göra faktiskt när det inte hinns. Vården är uppbyggd så. Om jag bara fick den apparaten hemma så kunde jag sköta det och så kunde jag skicka in det med min telefon. Det är så de jobbar idag. Så att jag tror att det finns saker som vi absolut, där personerna som behöver oss kommer att ställa de kraven på oss. När IT och eller när IT-baserade lösningar, och det kan ju vara allt från appar till apparater som jag själv kan hantera, kommer ju faktiskt se till att jag får en promotion. Alltså jag kommer att använda dem innan jag ens blir sjuk. Kommer att göra att vi också löser en hel del resurser. För det, vi klarar ju inte vården med de resurserna vi har. Och jag tror att de kommer att ställa de kraven på oss. Det gör hon redan idag när vi är inne. Så att någonstans finns det ett krav att möta från befolkningen. Där de i sin vardag är vana att använda IT-baserade lösningar. Allt från appar. Min dotter sa, har du köpt alla dina julklappar? Jag har beställt allt på nätet. Alltså de är vana att jobba med det. Till att det faktiskt finns saker som vi behöver utveckla som faktiskt gör att beslutsunderlagen blir mycket bättre än vad vi har idag. Då den mänskliga faktorn inte alltid är inne. Så att jag tror att det som händer med en personcentrerad vård där du faktiskt tittar på individen är att den får det bättre. Den får det mycket lättare att själv ta hand om sin egen hälsa. Att förebygga, lära om hur jag ska förebygga. Till att också vi får mer resurser till att använda till de som inte kan. För det finns de där 10-20% som kommer att behöva den vanliga vården. Och då kan vi använda resurserna till det. Så tänker jag. Så tänker du. Ja. Vårdförbundet skriver att satsningar på e-hälsa har en enorm potential att öka patientsäkerheten, underlätta arbetet för vårdens professioner och bidra till en personcentrerad vård. Det har ni skrivit någonstans. Mm. Och därför ser ni att den här snabbare utvecklingen av e-hälsa behövs komma till. Och utifrån den här ståndpunkten, vad anser du är det allra viktigaste att göra just nu? Och vad är viktigt att göra på lång sikt? Nej, men jag tror att just nu är det väl att få ett system som fungerar runt om i landet från olika vårdgivare. Och där behöver vi också lagstiftningen hänga med lite. GDPR och PUL och allt vad det nu heter som kommer in och som faktiskt påverkar den utformningen. Men också att vården kommer att flytta hem. Det är ju helt övertygad om. Vi vårdar redan idag väldigt hög kvalificerad vård i hemmet. Och i hemmet så har vi väldigt mycket av den IT-baserade lösningen som befolkningen vanligtvis använder. Så jag tror att på lång sikt så behöver vi implementera det där. Alltså hur flyttar vi? Det är mycket lättare att bygga IT-system och IT-baserade lösningar inför ett hus. Men när du har många hus du ska vara till, hur löser vi det? Och det tror jag kommer. Det behöver vi utveckla under tid. Det kommer inte att räcka med en platta, tror jag, utan det kommer att vara andra delar. Men det vi kan göra redan nu är att se till att lagstiftningen följer med. Att implementera termer, begrepp, likartade system som fungerar ihop med varandra, som kan vara interaktivt. System som patienten själv kan vara delaktig och gå in och sköta, skriva själv anteckningar. Men också kunna läsa det som har skrivits av vårdgivaren. Så att jag tror att du både hela tiden kommer att behöva jobba både kortsiktigt och långsiktigt. Och vi som har haft IT-enheter vet att det är inte klart när det är klart. Utan det kommer ju att fortsätta efter det. Och utvecklingen går väldigt, väldigt fort. Det var väl förra veckan som de hade den här IT-mässan i USA. Den stora IT-mässan där robotar redan idag finns. Och där vi använder alldeles för lite. Det finns länder som använder mycket mer. Så att jag tror att vi kommer nog aldrig vara riktigt färdigutvecklade i det. Utan det kommer nytt hela tiden. Men det är klart att vi kan göra vissa saker nu som underlättar för de som finns där ute redan nu. Och de behöver vi ju titta gemensamt. Och jag tänker på hela 2025 så har vi ju redan spaltat upp en hel del av sakerna som behöver göras som jag tycker är bra. Och börja där, säger jag. Så kommer vi ganska långt. Ja, perfekt. Du ska få en sista uppgift här i 2025-podden som alla får bidra med. Och det är ju att bidra med ditt ord, ditt viktigaste budskap till de som jobbar med att just förverkliga e-hälsovisionen. Så jag skulle vilja att du skriver det på det här pappret framför dig. Och så ska du få hålla upp det sen så vi får se. Det är klart att jag skriver den. Personcentrerad vård står det. Ja.
Jag tror att drivkraften hos de personer som vi kommer att vårda kommer också att se till att vi utvecklar de e-hälsolösningar, IT-lösningar som vården och de behöver. Och skapar en jämlikare hälsa. Mm. Ja, då får vi se vad som händer. Men som tack för att du har varit med här i 2025-podden idag, så ska du få det här lilla e-hälsohjärtat av dig. Ja, vad roligt. Och få bära, för att också säga att ni också är med i den här resan mot Vision e-hälsa 2025. Så den absolut. Får du. Den sätter jag på Varsågod. Mig. Absolut. Och tack så mycket för idag. Tack själv. Tack så mycket.